Jag heter Daniel Andersson och jag kommer från Sverige. Och jag har varit på den här kursen nu i Castelfidardo 2 gånger. Och lärt mig reparera och stämma dragspel. Och jag har lärt mig otroligt mycket med olika sätt hur man går tillväga med att reparera ett dragspel och göra det brukbart. Och jag är väldigt nöjd med allt jag har lärt mig i den här tiden.